inte göra så här egentligen, men ja, okay. Du har inte fått den från mig. Fräckes, nu tar storget! Säg mig pappor, vad är det som leker mest? För jag kan se hur du vill ha mig. Klockan 19:14 och vi ska upp 22:10. Så att det är om 3 timmar är det, va? Vi kan inte räkna. Men någonstans där, så vi ska kika lite på de andra. Gör oss redo sen och sen går vi upp och kör. Så att ni ska få se lite från scenen sen. Allting är skitbra, alla människorna är så jävla hypade. Scenen ser grym ut. Jag är svintaggad. Jag har inget annat att säga än att det kommer bli kaos ikväll. Alltså det jag gillar med festivalen, det här är faktiskt en grej som jag känner är lite så här. Vad säger man? Kan man säga att det är privilegie? Det just är rosa. Det känns som att hela festivalen är baserad på mig. Jag vet inte, bara, jag bara känns sådär. Nej, jag skojar. Men jag gillar faktiskt att det är rosa. Det är skitnice. Så får jag matcha med festivalen. Så har jag redan hoodie som jag visar. Så jag är snyggast av alla. Hon skrattar nu. Skål! Hello! Hej! Ja, snygga ni är. Visst är vi snyggast på hela festivalen. Nu är ni snyggast av absolut allihopa. Jag tycker att ni har gjort det så här. Festivalen är rosa. Nu ska vi bort och kolla på Ada. Ska jag gå med eller? Jättegärna. Det är ingen som vinkar till mig. Nu ska jag, alltså nu har jag snott från personalen för att ge till en grabb här borta. Vem var det som ville ha? Jag får inte göra så här egentligen, men du har inte fått den från mig, om någon frågar. Ja, okej. Nu kör Adam! Supporten tas inte emot. Jag är snäll. Jag får ingenting tillbaka. Ska vi gå då? Det blev inte så mycket roligare än det. Det var ju skitstelt att jag gick upp på scenen. Jag lyssnade på ljudtecknet. Han bara, gå ut då. Jag bara, okay. Jag fuckade ju för publiken nu. De trodde ju. Så jag byggde upp stämningen och sen så dödade jag den lika snabbt. Nej. Tjuvjakt ska köra nu. Här klockan är 20:45. Vi går på 22:10. Så tjuvjakt ska köra en timme ungefär. Fräckes, nu tar storget! Fan, börjar jag göra hjärta med så här. Det såg ut som ett riktigt hjärta istället, som bara en klump. Ja, ring mig sen! Har du någon fråga till dig som verkar snyggt? Ah, du är lyckad! Det är ingen fråga, det är ett svar! Som jag sa, blir det någon mindre viktig som ser som en barn? Jag är så sjukt tacksam för att ni fortfarande kollar på min YouTube-kanal när den har varit inaktiv så länge. Så att jag tänker att för att sätta igång den här, så ni får jättegärna kommentera massa idéer vad ni vill att jag ska göra. Eller kanske en Q&A, ställa lite frågor. Så skriv i kommentarerna vad ni vill se i framtiden. Så lös det. Kanske 10 minuter ungefär. Vi ska bara checka ljudet lite snabbt. Fan vad mycket folk det är. Jag är så jävla taggad. Ja men för fan, ni ska få se lite från scenen. Bakom, vinklar, allt. Häng med. Mm.
någon har dött för fan. Hallå! Det är jag vet inte. Är det bra eller? Wow! Sexy, sexy! De säger att fröken är så jävla snygg. Jag hörde direkt. Alla säger det. Alla sjunger i kör där. Likar! Likar! Kommentera också! Likar!